För några har säsongen precis börjat, för några är den på gång. Därför tänkte jag att ett bra ämne idag skulle vara säsongstart. Så, saker vi kan tänka på när vi går ut och får börja spela golf på riktigt. Hej och välkommen till mxpgolf.se och ett nytt avsnitt av Fråga Max. Idag kör vi tema säsongstart. Jag har ett par frågor som jag tycker går ungefär under det temat. Jag tänkte att jag svarar på dem idag, ger dig lite tankar och idéer och kanske tar med dig ut nästa gång du är på golfbanan och försöker få den här perfekta starten på säsongen som vi alla drömmer om. Vi drar igång med detsamma. Fråga 1. Hallå Max, jag har tränat hela vintern inomhus. Vad bör jag tänka på när jag kommer ut? Hela vintern inomhus, jag tror det finns ganska många som gör det vid det här laget. Golfhallar blir ju allt vanligare, möjlighet att träna inomhus på något sätt blir allt vanligare. Och lite beroende på vad man har för förutsättningar så tycker jag ändå att det är en enormt viktig fråga. Eller egentligen, ja, det är en viktig fråga för alla som tränar inomhus skulle jag säga. Det finns ju de som har möjlighet att slå en boll som faktiskt flyger praktiskt taget hela vägen. Det finns de som kanske kör en simulator. Och så finns det de som till exempel vi gör när vi tränar här. Vi har ett par meter bara och sen tar bollen i nät. Det första och det viktigaste jag tycker är för att kunna ta med sig det är att inse att det är en enorm skillnad på att till exempel träna inomhus till att träna på en ranch utomhus till att spela golf. Bara för att det går bra inomhus finns det tyvärr ingenting som säger att du kommer lyckas bra ute av den enkla anledning att det är så enormt skilt ifrån vad golf verkligen är. Med andra ord, det finns inte lika mycket intryck, det finns inte lika mycket att reagera på, speciellt inte om du har väldigt lite att helt enkelt se bollen flyga och så vidare. Utan det är en övergångsperiod kan man väl säga. Att komma ut på utomhus, se vad som händer, kunna ta in allting. Och sen även naturligtvis komma ut på banan. Då du återigen, det stora problemet som jag ser när man har tränat mycket inomhus eller mycket på ranchen, det är att du gärna står perfekt. Du står på en matta eller liknande. Det är platt, det är välklippt, allt det där. Och det är det ju inte ute på golfbanan. Mina, ska jag dubbelkolla frågan. Det jag verkligen tycker man bör tänka på att så fort man kommer ut borde alla tekniktankar vara borta. Har du tränat en hel vinter så borde allt vad teknik heta sitta i det här laget. Har du inte lyckats få in den här tekniken som du skulle vilja förändra, då kommer den inte heller ske. Nu behöver vi börja fokusera på att skapa resultat. Vi behöver få bollen i hål, vi behöver skita i egentligen hur det ser ut. Du behöver verkligen bara få bollen från punkt A till punkt B så effektivt som möjligt. Så det stora jag skulle rekommendera är att du börjar med att träna mycket målträning ute på ranchen. Till exempel välja att slå en järn 7 dit, slå en järn 5 dit bort, slå en driver, slå lite wedgear. Återigen, slumpmässig träning, det finns massor av blogginlägg på mxpgolf.se om det här. Och som sagt, väldigt, väldigt mycket mål. Att alltid ha något att sikta på. Försöka överföra den här teknikträningen som man kan ha gjort hela vintern till att bli effektivt, jag kallar det resultatinriktad träning, men även att få in kanske rutin där, att man inte bara dunkar varje boll utan försöker göra det så spelligt som möjligt. Där har vi bästa sättet tycker jag för att man helt enkelt ska koppla allt som kallas då teknikträning eller det man har gjort hela vintern till att faktiskt prestera på golfbanan i sommar. För många upplever jag kan tycka att ja men hallå, nu har jag tränat en hel vinter, det är klart det kommer gå hur bra som helst. Och ska jag säga det på ett fint sätt så nej. Det finns ingenting som liknar det, men som sagt, det kommer vara en enorm övergång och det betyder inte att bara för tekniken har blivit bättre är det inte säkert att du har blivit en bättre golfspelare. Så träna på teknik, eller förlåt, träna på resultat och försök få med den här tekniska förändringen. För troligtvis har du en bättre teknik, du slår bollen bättre, nu behöver du få det att fungera som sagt med ett mål där ute. Fråga 2. Hej Max, vilka är dina 3 viktigaste tips vid säsongstart? Vid säsongstart. Jag har ett par saker. Det första skulle jag säga, precis som det vi gick in i den första frågan. Börja träna mycket mer resultat. Försöka släppa allt vad teknik gäller. Helt enkelt börja inse att ja, men nu är jag i den här situationen. Jag är i den här formen. Nu ska jag verkligen fokusera på att prestera med det jag har. Det jag har jobbat upp hela vintern och så vidare. Vidare så tycker jag det kan vara en väldigt bra idé att, speciellt om du har tränat hela vintern, att börja med att ta reda på hur långt slår jag bollen. Hur långt slår jag bollen med alla klubbor. Det finns så många spelare som inte, för det första har de ingen koll alls. Alternativt så har de för 2 år sedan kanske mätt upp hur långt klubbarna går och det är även det de går på varje gång. Är det så att du till exempel har förbättrat tekniken, du kanske har tränat lite fys i vinter, då kommer du garanterat ha förändrade förutsättningar som
antingen kommer jag göra trådbollen längre eller kortare eller snedare eller vad det nu är, men du behöver ta reda på hur långt alla klubbor går, och det skulle jag verkligen prioritera till att göra så fort som möjligt. Gärna om det är så att du har en bra dag där det kanske blir lite varmare, och om möjligt naturligtvis med riktiga golfbollar och inte ranchbollar som ofta går lite kortare än vanligt. Så att helt enkelt ta reda på hur långt alla klubbor går, börja träna på att träffa lite resultat eller helt enkelt träffa våra mål. Vad var tre tips vill du ha? Vad ska vi ha som tredje tips? Ja, det är naturligtvis att börja prestera lite, även ta med det där målgrejen till närspelet. Börja slå naturligtvis då, om vi pratar chip pitch naturligtvis till en början. Nu har vi sagt naturligtvis väldigt många gånger. Att träna chip och pitch till en början och helt enkelt bygga närspelet därifrån. Griner brukar ju vara lite som de är till en början, så att puttningen tycker inte jag kanske behöver vara det som har fullt fokus ifrån början, utan tänk lite mer teknik och resultat på närspelet nu när du verkligen har förutsättningar för att träna detsamma. Det tycker jag är en svår del att göra på ett ärligt sätt inomhus eftersom vi har svårt med griner och så vidare. Så börja med att verkligen få till resultatträning på långa slag. Ta reda på hur långt du slår alla klubbor, återigen efter en vintersträning. Och det tredje, se till att närspelet börjar vässas väldigt tidigt så att du är med på vad det är som gäller och hur det kommer se ut och hur det kommer kännas i år. Fråga 3. Hej Max, hur ska jag tackla puttningen när jag kommer ut i vår? Och jag tycker det är en rolig fråga, eller en rätt bra fråga, för ofta brukar det som sagt, som precis sa, vara så att greenerna kanske inte är de bästa. Det känns lite konstigt, men man vill ändå ut och spela, man vill ändå ut och göra det bästa man kan. Och jag tycker väl att en sak man kan lägga fokus på med gott samvete i så här början på säsongen, det är att försöka få till en rutin i puttningen, försöka göra likadant varje gång. Är det så att grinden kanske är hålpipade, det kanske är dåligt klippt och så vidare, eftersom det inte växer så mycket just nu, då är det svårt att vara allt för hård när det gäller vad som händer resultatmässigt. Men man kan försöka vara väldigt tydlig med att ja, men även om det är dåliga grinder, jag vill ändå verkligen göra precis likadant varje gång, jag vill att min rutin sitter, jag vill att den upprepas varje gång. Och då är det här faktiskt en bra början att helt enkelt sätta den delen. Är det så att du inte kanske har fokuserat på det under vinterhalvåret, men mer är det så att du har puttat en hel del inomhus på matta kanske under ett vinterhalvår, då vet du att det är en ganska svår period just nu som kommer när grinnar i den form de är. Och därför tycker jag att rent tekniskt ska man inte lägga allt för mycket energi på puttningen innan det att grinnar börjar komma igång, för det kommer ju kunna leda till en hel del kompensationer, det kommer leda till att man kanske måste skapa mer kraft, kanske styra bollen lite mer och allt vad det är. Så att fokusera på rutinen och låt den byggas upp istället, och låt puttningen vara vad den är. Som sagt, kan vi chippa, pitcha lite bättre, så kanske vi inte behöver slå så många puttar till att börja med. Så det hade varit mitt tips för hur du ska tackla puttningen i vår när du kommer ut på de här riktiga säsongstartsgrinerna, om vi kallar dem det. Så där har vi mina tre frågor, eller snarare mina tre svar på frågor om säsongstart. Det är ett intressant ämne och det finns mycket man kanske borde tänka på om man verkligen vill ha en fin övergång egentligen ifrån vinter till vår och eventuellt till sommar förhoppningsvis småningom. Och det är som sagt, att gå ifrån vinterträning kan vara svårare än man tror eftersom man gärna tycker att det borde ge så enorma resultat med detsamma. Men låt det ta tid, golf inomhus mot golf utomhus är två helt olika saker. Så jag får tacka så mycket för att du tittar idag. Tycker du om det mxpgolf.se gör, så rekommenderar jag dig att prenumerera på våra videos. Det är bara att klicka här bredvid mig så kan du komma dit med detsamma. Sen har vi en hel del andra serier här nere som du kan kika in på om det så att du är intresserad av att se mer vad vi gör här på mxpgolf.se. Om inte annat får jag som sagt tacka för att du tittar. Lycka till med träningen och kör hårt!